Hejsan, vad fint det har blivit. Hallå. Tackar, tackar. Det är ett riktigt fräsigt torn alltså. Ja, det är helt okej. Me like. Hur går det för dig? Bra. Jag byggde på muren. Det kom fem personer och sa att jag byggde fel. Och sen visade det sig att det var alla de som byggde fel och jag som byggde rätt. Och då hade vi redan rivit ner allting jag hade byggt. Ja. Yay! Ja. Älskar när sånt händer. Men jag tycker tornet ser nice ut. Tack så mycket. Ja, det ser väl. Tycker det ser skitbra ut. Jag tycker du ska vara nöjd. Lite för mycket optimist och perfektionist. Tycker det ser bra ut. Du får acceptera att det ser bra ut. Tänkte tanka och så kommer det bara bo. Hallå. Hello. Hej. Hur går det? Jag är typ klar med mitt torn. Är det ett torn som ser ut som sprayn? Jag kommer snart tillbaka. Höger om! Hallå? Left face. Right face. Okej, jag kommer på den andra sidan så får du se sprayns ansikte. Jag tror inte jag kommer komma in ifall jag går ut dit med Åsen. Ja. Vänta. Jag parkerar den här. Ja. Okej, kan du se Sprains ansikte här? Är du här? Om du tänker munnen här, sen så ögonen där uppe. Om du, liksom att det där är munnen. Jo. Fattar det, men jag ser inte riktigt, Det tror jag. såg när med Tealert innan när tornet var mycket mer kortare. Alltså jag ser typ att det ser ut som ett ansikte. Ja, det ser bra ut. Ja, hur går det här då? Det går jättebra. Hur går det själv? Ja, men jag har byggt upp ett helt torn nu, så. Är det klart? Ja, typ. Borde komma förbi snart. Jag är inte jättenöjd, men det är torn. Har du mitt ansikte i sig fortfarande? Ja. Då är det jättebra. Okej. Bästa tornet, det kommer vinna. Jag rör mig vidare. Ja, jag kör. Tjena Gorki. Tjena Kraftan. Är det du som har byggt det här tornet eller? Ja, men det är det. Nice. Ja, men jag tyckte ändå det blev ganska bra. Det är ganska bra höjd för just hur terrängen här ser ut också. Ja, precis. Jag menar, Hibs och Lind bygger ju världens jäkla torn där. Men det är ändå lite mer förståeligt för det är mycket berg och sådana grejer där. Ja. Jag tänkte också bygga ett ganska lågt torn, men sen så var det tydligen för lågt för att tornet skulle, eller väggarna skulle bli ännu högre tydligen på muren. Så då byggde jag lite till, sen behövde muren bli ännu högre och då tänkte jag att då slår vi på, då gör vi tornet dubbelt så stort. Ja, om du följer med upp här så kan jag visa. Ja. För det är liksom när ni är borta i bergen där så förstår jag ändå att man vill ha det lite lågt. Men här är det liksom, här har man bra uppsyn över området liksom. Ja. Man kan till och med se lite av det som är där borta. Ja, precis. Det är liksom det, här kan man ändå hålla koll på det hörnet som det står i. Ja. Vänta, var är vi ens på GPSen? Någonstans det. Vänta, vilka är vi? Ja, vi är de liksom, vi går in här så, Meddelandet. Ja, här har vi dem. där har vi Kantor. Oh. Tjena. Hej, Kraftan. Gorki. Tjena, tjena. Kolla den där coola spaken. Vill du inte dra i den? Jättefint. Jag hade velat nej. dra i den. Åh Kia, nej. Mycket får så kommer det, vad kan händer? inte du dra i den här spaken också? Du har ju varit riktigt bra på det tidigare. Kom igen Kraftan, kom igen Kraftan. Du har det här. Let's go, Kom igen let's go Kraftan. Kraftan. Let's go Let's Kraftan. go.
Let's go! Let's go! Let's go, Kraftan! Let's go! Kom igen, Kraftan! Let's go, Kraftan! Kom igen! Go, Kraftan! Go, Kraftan! Go, Kraftan! Go, Kraftan! Jag vet inte om jag borde göra. Go, Kraftan! Jo, gör det! Gör det för någonting! Oh! Nej, vad händer? Vad händer? Vad fan? Nej, han hade en sån! Vadå nej, han hade en sån? Vafan? Aj! Jag brinner! Va? Det var inte jag! Sprain, det finns vatten där! Hoppa i! Aj, jag brinner igen! Vad har ni gjort? Jag står där, man försöker jobba! Varför dog du inte? Eller jag menar... Feel different. Vad fan? Är du bitt? Ah! Oh! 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 Han är död. Han är så död. Oh my god! Jag har ett halvt hjärta! Rädda mig! Vem puttar mig? Ingen såg. Nej, ingen såg! Alla blundade så ingen vet vem det var. Ja, du är fiende i staden alltså. Alltså... Sprain, vad händer? Alla är mina fiender! Alla? Va? Jag har inte gjort någonting, Sprain! Vi har inte gjort någonting! Får jag inte ens klappa din axel? Sprain, vi är ju kompisar. Nej, jag kan inte rita på någon av er alltså, fast. Sprain! Du bara börjar spela musik. det är ingen hemma! Knack. Ingen hemma! Knack, är det någon hemma? Hallå, knack. Det är ingen hemma. Får man knacka hål? Det är ingen hemma. Knack. Det är ingen hemma. Vi hör ju att du säger att det inte är någon hemma. Hej! Ut mitt hus! Nej! Ut mitt hus! Kom där! Ut mitt hus! Ja, död! Knack. Jag kan inte försäljare där, Gabriel. Hallå, är det någon hemma här eller? Nej, ingen hemma! Jag kommer kasta sten i rutan! Jag vill inte ha någon tidning, stick! Jag har ingen tidning åt dig! Tyst tidning, folk! Knack. Det är ingen hemma! Vänta, jag kan hjälpa dig att knacka! Knack. Oh my god! Ta det lugnt, va? Ni är galna! Knack. Ingen hemma! Oh! Varför är det ingen tid? Det är ingen hemma! Det är ingen hemma! Jag tror det inte! Det är ingen hemma! Jag tror det inte! Nej! Knack. Det är ingen hemma! Vad fan? Nej! Ut! Ingen hemma! Det är ingen hemma! Vad fan? Hur kan han bli nedslagen om han inte är hemma? Nej, vad fan, ingen hemma! Gå ut! Lämna mig i fred! Jag vill inte ha någon tidning! Det här eskalerar foten. Kolla här, jag har en business opportunity för det, Sprain. Business opportunity? Ingen hemma! Hallå, knack. Yo, jag vill ha mina saker! Släpp in mig! Okay. Ah, vad fan? Jag kan inte simma! Den är galen! Vad händer? Den är galen! Vad fan? Det är en aggressiv hund, Sprain! Vad händer? Bonus! Det är helt galet! Döda hundens pips! Boost. Mina byxor, varför släppte om mina byxor, Kraftan? Nej. Varför släppte av mina byxor, Kraftan? Nej. Den vägen ska... Bjuder mig inte ens på lunch först, liksom. Den vägen ska vi inte gå. Hjälp mig. Hjälp mig, Goki. Kraften sliter av mig mina byxor. Sliter han av dig dina byxor? Ja, han bara tog sönder dem. Det var inte bra. Jädda mig. Ja, Kraften, nu tycker jag faktiskt att du får ge tillbaka Kantos byxor. Ja, vad fan alltså. Inte schysst.
Den har dödat mig fler gånger än jag har dödat den. Jag är traumatiserad, Emily. Vi testar dig då. Jag stod under dig och när du snikade. Ja. Så. Oj, där fick jag en... Vänta, Oj. Vad hände? Vad fan hände precis? Och så går den där du kastade ner mig. Var det du som dödade mig? Nej, du kastade ner mig först. Vem var det som dödade mig? Jag vet inte. Det var någon som började kritta ut mig som fan med yxa. För kung och fosterland alltså. Jag var, jag var bara koncentrerad på att landa och sen så såg jag dig sprängas i 1000 bitar. Vem fan var det? Det måste ha varit sprain, eller hur? Mycket möjligt. Åh, oh, vänta! Kraftan! Kraftan! Kraftan, jag behöver mina grejer! Men du, de ligger där. Jag har ingenting på mig. De ligger där, på trädet. Aha, och på muren. Och på alla ställen. Vem var det som dödade mig? Var det... Det var någon osynlig snubbe med en yxa. Och han sprang iväg sen direkt efter. Ja, okej, det var Sprain. Jag tänkte säga det. Vad gör Sprain? För jag har ju letat efter honom. Och ja, om han är osynlig så... Så gör han väldigt produktiva saker, tänker du? Mm. Ska vi fängsla in Sprain? Alltså, vänta, jag tror faktiskt att Sprain är ute på en mass murder spree just nu. Så han vill hamna i fängelse. Alltså, det är ju lustigt att du och han är de två som arbetar minst här. Jag arbetar inte minst, jag är general. Jag ser till att det är asmycket. Yeah, du visste inte ens om att du var general för att vi sa till dig för att du hade glömt av din position. Ja, men porten ser skitbra ut och vi håller på att fixa upp TNT. Ni kanske ska bygga upp porten också. Och vi har kommit ut till med att vi ska bränna ner alla träd som är utanför murarna. Och men säkert, liksom. Vilka är det som håller på med kanoner? Det Lind ska göra den när... Ja, fan, han håller ju på att bygga en linbana här uppe. Marcus! När gröna... inte gröna dvärgen, utan gröna... gröna bonden. När gröna bonden är klar med sina redstone-grejer så vi ser vad som får plats, liksom. Men alltså, ni kan ju börja bygga upp portarna. Men hallå, jag har varit precis mördad, för fan. Jag är ärrad. Men sluta nu, Kanto. Du har sprungit runt osynlig. Ja, men vi måste ta ut Sprain, för jag tror att... Och du är för fan biff. Kan du inte ta hand om dig själv, eller? Hallå, han är ju fan osynlig och alla ni tittade på. Kolla. Ja, men vi såg ingenting. Hallå, lyssna, kolla. Jag tror att Sprain är ute för att döda fler personer, för det var några som typ prankade han lite och jag var en av dem. Och därför går han ut runt och dödar alla. Men vadå? Några som prankar? Då går han väl runt och dör dem som prankar? Ja, så jag tror att Greenwolf kommer dö härnäst och sen Kraftan och sen Kia och sen Hibs. Men hur man prankat varandra under fyra av det här bygget? Alltså, skulle inte folk arbeta? Och så, vänta, var det nog mer som var med kanske? Lind kanske? Nej, Lind kanske. Goalkeeper var med. Ja, Goalkeeper. Men herregud. Så Sprain kommer nog ut på en mass murder spree nu, tror jag. Jag tror han är vid sitt hus just nu. Någon är där. Ja, ska vi gå och arrestera han? Bort till Kia. Han försvann för en sekund. Han planerar sitt nästa mord. Om han försvinner. Han gör sig redo. Men lägga av sig GPSen. Amen. Vi går och tar den. Det är nästan som Goki. Let's go, Kraftan. Han visar mellan benen hela tiden. Du var ju med och prankade. Jag visste inte om du sa att du skulle klicka på knappen. Det är klart att jag drar på knappen. Ja, men han kommer ju döda dig för så vi måste ju sätta dit han. Kom. Men pengar. Kraftan, du kommer dö. Men, Okej, kom igen. Okej, jag antar att jag följer med nu. Ja, let's go. Jag har typ ingen armor och sånt, men jag förlitar mig på att ni kan fighta och ha bra armor. Ja, okej. Hey boys. Hibs. Shabba. Du kommer bli dödad utav Sprain snart, bara så du vet. Du var med och prankade honom, eller hur? Han går runt och massmördar alla som prankade honom nyss, osynlig, så vi måste ta fatt han innan han dödar någon mer. Jag har inte gjort något mot Sprain. Du var nere i hans källor och grejer. Jag vill snacka om när vi var där borta. Jaha.
Så han dödade mig nyss. Han går runt och dödar alla som har prankat honom. Ja, vi måste gruppa upp och ta honom. Gang up, alltså. Okej, rygg mot rygg, rygg mot rygg. Hallå, vi måste, ja, men vi går och jagar honom, kom. Va? Vi, ihop vi ska kan fly. Vi ta. Nej, ihop kan vi ta. Ta han ihop. Jo. Ihop kan vi fly ifrån. Kom, kom. Not worth it, alltså. Not worth it. Varför ska vi inte sprayen typ din bästa vän? Men alltså, är vi helt säkra på att det var sprayen som dödade dig då? Ja, osynlig potion och allting sånt där. Det är 100% brain. Okej. Okay. Ja. Sprain! Sprain! Jag vill inte ha någon jävla tidning! Stick härifrån! Sprain, vi vet vad du gjorde. Vi vet vad du håller på med. Vad du håller på med? Du håller på att mörda alla som prankade dig. Jag vet att du dödade mig, Sprain. Det är ingen hemma. Stick härifrån! Nej, stick härifrån! Sprain! Ska du... Ey, Dan! Dan, boy! Vad fan? Aj! Aj! Dan! Vad fan? Aj! Vad står du mig för? Aj! Vad har jag gjort? Dan! Dan! Vad fan är det här för mord? End the suffering of our people! Dan! Hallå? Aj! Oj! Det var spår! Han försöker mörda mig i mitt egna hem! Vad är det här? Det här är inte lagligt! Hörru du! De har gett konsent! Vad? Vad? De har gett konsent! En kossa borde inte ens få plats här om du är typ 1 miljon. Ja, fan, har du sett ditt egna hus eller? Nu har vi typ 1000 stycken på 3. Okej, okej. Ey, vi reportar inte varandra, va? Ja, exakt. Alltså, jag har också en sån här. Så. Så. Det känns som alla har sån här källor. Men bäst vad fan, vad är det jag hör, alltså? Ja. Greenwolf, du är en kompis, fang i snitch! Kan man ramla ner här? Nej, inte, för det är den för fönstren. Vad är det här borta? Har ni inte dödat honom än? Nej, vi håller på att snacka. Ja, är det dags att döda? Vad ska jag döda mig för? Jag har inte gjort något. För du går runt och dödar alls och prankar mig. Jag vet att det var du som dödade mig, Sprain. Jag har tagit hela tiden. Hela Sprain, tiden. Sprain. Du, jag vet. Du har min kompass och allting. Eller Sprain, GPS. Sprain, jag vet att det var du. Vadå, det var jag? Jag vet att det var du. Du har inga bevis. Men jag vet att det var du, 100%. Du har inga bevis. Det finns ingen annan. Och det är ingen hemma, jag är... Fan, ni okay. Alla försöker mörda mig. Okej, okay, Sprain. Kraften också. Va? Sprain. Jag? Ja, du var med där vid TNT och lavan och allting. Ja, men det var, alltså. Det var för att Kant... Du var med alltså, du var med och försökte mörda mig. Ja, men det var för att Kant så att jag skulle klicka på knappen och det är klart att jag klickar Sprain. På knappen. Du är ute ur gangers. Jag är ute ur gangers. Ja. Ja, jag vill inte vara med folk som försöker mörda mig, heller. Har jag försökt mörda dig? Ja. Det här var bara revenge för att du mördade mig. Vadå du men? Jag mördade dig. Ja, och du kan inte stå för det. Jag sa jag mördade dig här, i mitt hus. Du kommer ju anklaga mig för grejer. Du mördade mig med Invisible Potion, jag vet det. Nej. Den enda mannen här i staden som har Invisible Potion så du och jag, det vet du mycket väl om. Och jag kände igen den där yxan som du nyss slog mig med, som du slog med mig på där borta. Och alla andra var där borta förutom du. Ja, jag har varit i mitt hus och bygger på den här. Ja. Så du drog en invisible potion och kom dit och dödade mig. Kallblodigt. Jag vet, Sprain. Det finns för många bevis på att du var du tror, där. Men du har inga bevis. Det är inte jag. Alltså. Bevisen var att alla andra var där borta. Och du var du inte vet där. Vet du att du inte är en pirat eller någon från annan by? Någon som assassin? Jag vet fan. Nu går de som bryter hit med från en annan stad. Nu går du överstyr. Nu försöker du blama andra byar till och med. Ja. Så men, långt går du. Jag är ju oskyldig! Sprain. Jag förväntar mig dina papper. Dina dokument. Vilka papper? Inskickas till kontoret. Du är ute ur gangers. Ja, du är ute ur mitt hus. Ute ur mitt hus! Ja, det ska jag. Jag vill inte vara där. Jag vill inte vara där. Det är inte någon av er. Ut! Jag kommer skicka pusse på er. Husse! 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 På honom! Nej! På honom! På honom! Ute! På husse! Skicka på honom! Oh shit. Who let the dogs in? Men vem? Sprain börjar bli galen alltså. Har jag fattat rätt eller finns det en ledig plats i gänget? Ja, men det Hibs utav våra alltså våran historik, den är inte så himla bra. Du går alltid emot mig på något sätt till slut. Va? Nej. Nej. Okej. Vänta, skulle... Det här och varje gång jag påpekar det så säger du bara nej. Kom igen, vi är peace nu.
Och sen gör du någonting. Ja, men vet du just nu alltså. Ja, det var ju förra gången också. Sen sprängde du upp mig med en säng i nedder. Just det. Nej, men allå! Det har aldrig hänt. Det har aldrig hänt. Eller hur bra känner du boysen? Kommer de snitcha? Nej. Nej. Det här är The Gangers. Okej. Nej, men okej. Ja, möjligtvis att jag kanske typ råkade fast med vilja spränga upp dig där. Men vi var squared efter det. Det där var slutet på vår feed. Eller? Grejen är att ska man vara med i The Gangers så måste man uppfylla vissa krav. Och det är 100% lojalitet i Gangers. Jag vet inte om du kan uppfylla det med Goldkey vid din sida. Okej, alltså jag kommer inte vända mig mot Goldkey. Exakt. Du har alltid 100% lojalitet i Goldkey. Okej, jag fattar. Nej, jag förstår. Då kanske det inte funkar. Nej. Det kanske är en annan dag då. Yeah. Men never mind, jag tar bort min ansökan om att gå med. Yeah. All right, Gangers out. Kom in där. Ja, vänta, på tal om Kanto. Vadå? Ska vi ta bandlysa Kanto eller? Ja, jag tycker det. Vad fan? Kraftan! Va? Din lappismaskin funkar fortfarande inte. Det är för att jag men alltså, det där är det viktigaste här just nu. Ja. Hallå, ni satt och kollade på en kattunge som skulle lägga sig i sin säng. Man behöver rast ibland, Kanto. Man behöver rast hela kvällen. Ja, du har bara haft rast hela dagen. Jag får fan ingen cred för det vi har gjort, gröna bonden. Jag blir kluver i 5 timmar, min hjärna funkar inte längre. Inte min heller. Åh, schackpjäs. Nej, faktiskt 4,5 timme. Ja, ju för sig. Tornet tog mer än en halvtimme. Alltså. Nej, men nu, jag tänkte på att vi spenderade ju typ 20 minuter och var i bodybuilder-shoppen. Ja, just det. Ja, just det. Vi är bodybuilder ju. Ja. Ja, men... vad så? Vad säger du? Jag tyckte muren blev mycket bättre än vad jag trodde. Vi skulle göra den mest budgetmuren som går att göra. Och den ser definitivt inte ut att vara ett blockchock. Nej. Den ser skitgrym ut. Enda budgeten är att fångarna, eller de så här fienderna, kan simma in under den. Nu tycker jag att vi ska kolla lite extra noga liksom. Sen så har vi en ravin på andra sidan som de kan gå in i. Så... Åh! Ja, just det. Det måste jag gå och lägga till på tornet jag byggde. För det har jag inte. Tom Kanto skulle ansvara för. Ja, fast Kanto håller på att pranka mig just nu. Så. Precis. What? Kanto gör sitt bästa som byggledare över Gates. Yeah. Varför lät vi Kanto vara ansvarsfull för liksom militären? Han bara idé. Går runt. Vad sa du? Det var din idé. Men vadå? vad ville ni att jag mer skulle göra? Ja, vi har inga gates. Vi kan inte komma in genom muren. Nej, men de är inga inte kanoner. Klara. Precis, det är det som är problemet. Vi har inga jag filer. Jag kan ingenting om redstone. Vi har inga vapen. Vi har en person här som gör redstone. De alltså, kommer. Vi bad inte om det, vi bad om en ingång. Om en ingång? Ni kunde ju börjat med en ingång och fixat resten sen. Ja, varför är så redstone överhuvudtaget? Allt du sa till mig att vi skulle ha en port som vi skulle bygga prototypen på. Ja, och att jag har tjatat på dig hela kvällen att du ska bygga gates. Det vi har gjort, du sa att jag ska bygga upp muren. Ja, och det har du inte gjort heller. Nej, men vi håller ju på med gaten. Ja, du kunde ju bara copy-pasta det jag gjorde. Hallå? Oh. Någon annan får ta generalrollen. Hjälp. Varför man behöver ett sjukhus? Hej. Lind, han får jobbet. Lind, du får jobbet. Vad för general? Jag får jag blir general. Men du, bara, Kanto, du kan inte bara ge din roll till en random person. Tänk om presidenten bara gick och bara, du kan vara president nu istället. Jag får ju bara skit hela tiden så vi får över det. Så, du general. Det kan ju vara för att ditt största mål är att skrämma mig.
Jag har gjort det, jag har försökt typ 3 gånger under hela kvällen. Ja, och vad gjorde du de andra stunden? Ja, okej, jag gjorde väl ingenting då. Nej, precis. Okej, så. Emil, vi river våran grej. Hej, hej. Är det storytime här? Vadå våran? Det är min grej. Precis. Till och med han du jobbar med säger att du inte gjort någonting. Ja, bara... Fy fan, alltså. Men hallå, Kat. Han har verkligen inte gjort shit, alltså. Nej, men det är grejen att jag har tjatat på. Jag tror jag har sagt typ 8 gånger att han ska bygga gates i muren. Mm. Just det, vi är inte ens klar. Vi behöver gates. Ja. Nej, men liksom, vi kommer ju inte kunna komma igenom den just nu. Nej. Nej, och vi kan inte komma upp på den heller. Vi kan gå igenom den. Den är där borta. Ja. Det.